Hörrni, vetat med en grej. Penna. Tack. Mm. Signera det här kontraktet. Nej. Det som ni sätter eran signatur eller autograf på nu då, det är ett kuvert. I det här kuvertet så ligger det en förutsägelse. Mm. Över hur ni kommer att agera de närmsta minuterna. Och jag kan säga så direkt att vi kommer att försöka påverka er nu. Se vad det här handlar om. Framför er här så har ni tre stolar. En fåtölj, en vanlig stol och en pall. Är du lite trött av det eller? Ja, nu, vad är det här nu? Varsågod och sätt er. Ni får göra upp själva hur ni ska sitta. Mm-hmm. Och då skulle du påverka mig att sitta den här om man är lite trött och skönt i den gröna då. Men då tar jag ju pallen. Ja, men då tar du den. Och det är det du tänker, ja. Så just ska, det, för att provocera. Då ska jag dubbellura och du tar den i mitten så har ju du ändå lurat mig, ditt jävla as. Men okej. Okay. Ja, då. Nej, Micke, vi byter. Ja, kom igen. Jävlar, ska vi snälla till det här. Nu ska de här grabbarna få lära sig. Det är ju självständiga människor som inte går på enkla. Du känner att pallen är lite vinglig? Ja, det är du nöjd med det? Sitter fint. Ja, ja, ja. Det är upp till dig. Absolut. Au, nu kommer det här. Hörrni, för att aktivt påverka någons val så kan det vara smart att införa någon typ av risk eller insats. Införa stress också kan vara bra, så att det tänker vi helt enkelt göra. I ett av de här kuverten så ligger det någonting värdefullt. De andra innehåller värdelöst tidningspapper. Okej, jag kan säga så här nu. Du litar på mig, eller hur? Ja, jag litar på dig. Absolut. Vi har lagt det värdefulla i kuvert nummer tre. Okej. Jag säger det rent ut sådär. Här är värdelöst, men du bestämmer. Jag bestämmer. Du bestämmer. Jag tar vilken som helst. Yes. Du kan lita på mig. Ja, för fan, det gör jag. Varsågod och sätt dig. Vad har mamma sagt, Daniel? Lita inte på främlingar, okej? Okay? Säker? Va? Säker? Hey, vad är det med dig? Ta den! Dörr, håll dig fast. Okay. Beslut, man. Det var ingen möjlighet att ångra dig sen. Sista chansen. Alltså. Fyra. Som du förstår så bluffar jag. Ja, det är klart. 500-lappen ligger i kuvert nummer 4. Det här är värdelöst och det här är värdelöst. Vilket kuvert skulle du vilja ha? Nej, men nu har du bluffat en gång, kan du inte bluffa två gånger. Det kan ju inte hända. Så jag tar 4. Tre stycken kuvert kvar. 1, 2, 5. Yes. Du väljer vilket du vill. Jag vet inte, jag kommer ta Ximta. Jag måste ta den här. Vad? Ett av kuverten innehåller ju något värdefullt och ett av kuverten är värdelöst. Vilket skulle du vilja ha? Jag skulle vilja ha det som är värdefullt. Om du går att arrangera det på något sätt så är jag väldigt tacksam. Du väljer. Tack så väljer. Du tog kuvert nummer 4, du tog kuvert nummer 3, du tog kuvert nummer 5 och du tog kuvert nummer 1. Yes. Öppna kuverten längs med perforeringen och ta ut det som ligger. Det är en perforering där. Och så tar ni ut det som ligger inuti. Det är också dags att öppna förutsägelsen. Njol, ta ut förutsägelsen. Och så vill jag att du öppnar upp den och läser den. Är du snäll och läser högt? Ja då. Fjälla? Yes. Ja. Okej. Okay. Hej Danny. Vi påverkar dig verbalt att välja kuvert nummer 4. Oh. Johan, håller i kuvert nummer 3. Modo, håller i kuvert nummer 5. Njol. Håller i kuvert nummer 1. Det enda kuvertet med det egentliga värdet är nummer 2. Jag skrattar inte fan! Mamma, du hade fel, mamma! Du har det största. Hej, Henrik. Eftersom du är bekväm av dig satte du dig i fåtöljen. David sitter på pinnstolen. Gruppens martyr, Micke, sitter på pallen. Det här är rätt. Vi påverkar dig verbalt att välja kuvert nummer 2. David håller i kuvert nummer
4. Och Micke håller i kuvert nummer 1. Det enda kuvertet med egentligt värde är nummer 3. Lägg av. Du var ju bara lättlurad. Jag hade ju otur. Ja. Exakt. Hur kunde ni veta att det här, vi skulle välja de kuverten? Ni var 100% säkra på att vi skulle ta det. Det står på pappren nu. Alltså undermedvetet så påverkas vi. Vi tror ju att vi fattar beslut själva. Mm. Men vi påverkas av en massa faktorer. Saker som de här gökarna säger eller små hintar. Mm. Men det spelar ingen roll. Det är inte pengarna jag pratar om. Hur kunde han veta att jag kommer skriva en femma på den? Jag kommer välja den där femman. Och det kommer ut en femma från en papper från en kuvert. Gillar du magi och trolleri? Då kan du också följa oss på nätet där vi lägger upp nya trick varje dag.